kärleken här får mig att flyga lätt. Jag vet du ser mig, men ingen vet att jag är min ikväll. Du får mig aldrig. Och runt omkring hetsar en djursk känsla, skräck för ensamhet. Lagom intresserad att fantisera. Du ser mig, men ikväll ser jag ingen. Vi klickar musiken och jag. Du ser mig, men jag vägrar bry mig, även om jag vet att jag nog ser ensam ut. Lampors sken får mig att synas mer, se men ingen. Jag är exponerad, lite exalterad. Du ser mig, men ikväll ser jag ingen. Sanna, hur kändes det att bli uppringd och få veta att juryn hade gett dig en andra chans? Helt fantastiskt. Jag blev ju jätteglad att få den här chansen och få stå här igen och göra allt igen. Det känns som att det gick bra. Ja, det gjorde det, tycker jag. Ja. Men det var inte svårt att ställa om från ekonomistudierna till att bli en glimrande stjärna igen? Nej, men jag kör varannan dag. Okej. Okay. Ja. Ja. Vi tar och lyssnar på juryn. Ja, det finns ett jättestort problem med dig. Det är att du är för söt. Man glömmer av att lyssna lite. Och lyssnar jag lite noga så finns det väl en del skavanker. Det fanns det även på Charlotte när vi började med henne på Tusen och natt. Så du är inte ensam om det. Men som sagt, med rätt låt så kommer du gå jättelångt. Och den ska jag fixa till dig om inte någon annan gör det. Jag tycker inte att låten håller för en final. Men, precis som Bert säger, du är så vansinnigt söt så att det är helt makalöst. Och det räcker nog ganska långt, tror jag. Folk tittar på dig och tycker att du är fantastisk ändå. Även om låten inte är kanske det bästa vi hört. Du har andra egenskaper också. Du verkar vara en extremt sympatisk person. Och det kommer man också väldigt, väldigt långt på. Klara på det. Tack så jättemycket. Eftersom du var ett wildcard så var det ju också en chansning. Vi visste inte riktigt vad vi hade dig. Och du kommer säkert ihåg det, Sanna, att jag var en av de som var kanske lite mer kritisk till dig. Och jag är fortfarande väldigt tveksam. Jag tycker att det var bra av oss att ta oss till final. Det var bra att få se det här numret. Men jag tycker inte att det här räcker. Och jag tycker inte heller att du ska gå på att det räcker med att vara söt. För du kan ju mycket mer än det. Det vet jag också. Du borde vara förbannad när du hör det där. Men